Då står vi här på Fossugan campus efter att kretsliga kampen mellan Fjöra och Måløy är slut. Och ända med 7-1 seger till heimelaget Fjöra. Jag har med mig tränare för Måløy, Sandal. Hvordan vill du uppsummera kampen? Nej, vi startade väldigt bra, men utifrån kampen blir det stor skillnad på laget och vi sliter med att få till något särskilt utifrån kampen och så kollapsar vi lite. Och, ja. Men sån är det, väldigt ont lag så är med här för oss idag och många etablerade som inte är med. Så det märker vi väldigt gott. Så, men alla är till Fjöra där vinner helt förtjänt. Men är det att i mötet ett bättre lag där som är förskälen utöver, speciellt i andra omgång? Ja, speciellt utöver i andra omgång så är det stor förskäl. Speciellt sista 20-25 så är det, renner det in allt för enkla mål. Och det har varit gengångsmelodien i hela året egentligen att det är för enkla mål och massa personliga fel. Nu ligger ju det slikt på tabellen. Det är tre lag på 9 poäng helt ner i botten. Hvordan blir hösten nu med tanke på att överleva? Nej, vi må slå lagar runt oss. Det är väl inte här vi har förväntat att ta 3 poäng, men allt är möjligt i fotboll. Och jag syns att vi startar bra och så släpper vi in 3 på rappen så gör att vi missar lite momentet och så sista 20 är inte bra. Men är det något positivt att ta med sig från campus? Ja då. 2 debutanter så är med idag. Vi spelar med 4 gudspillare så det är väldigt positivt och vi startar med en 16-åring och en 19-åring i mittförsvaret så ja. Vi har lite utmaningar men vi måste stå i lag och visa lite ja, råskap och jobba oss igenom det här i laget. Nu kommer det väl ett lokaloppgör mot Stryn och hur ser det så Nordfjord upp i? Nej, det blir ju tufft. Nu har vi Stryn hemma och så blir det Bremanger borta. Det är 2 lokaloppgör så det luktar lite svidd av. Så vi får hoppas det att vi klarar att mobilisera och kan genskapa i alla fall första 20 som vi gör här idag. Där vi har lite att komma med. Men utöver kampen så sliter vi med. Betyder det något extra att vinna sådana lokaloppgör? Alltid. Lokaloppgör betyder mycket, men till 20 sist är det poängen vi må ha utöver hösten så betyder allra mest. Om vi vinner den ena lokalkampen har inte så mycket att säga i förhåll till totaliteten. Fjöra-tränare Knut Almås, det blir till slut 7-1 över Måløy. Hvordan var detta? Ja, det var en lite sån trubbelig start på oss. Vi blir liggande under 1-0, men efter kvart så får vi kampen in i våra spår och vi vinner ju komfortabelt 7-1 utan att vara förnöjda. Vi manglar ganska mycket rytm och särskilt sista passningen in i bakrum är allt för oprecis. Och så är veteran Ulrik Flo, han är god att ha. Ulrik han är guldvärt och där ser vi han skårar mål viktig i bägge boxar både defensivt när det är dubbel emot och offensivt så vet han fortsatt kollas mål hur där står han och så sätter han en standard och i gruppa i förhåll till de unga spelarna som krävs det i förhåll till att vinna fotbollskampen. Ulrik skorar idag 3 och Malvin Gjerde han skorar 2. Är det ledartypa i laget? Det är ledartypa och vi har en lätt blandning nu av unga spelare, svultna spelare och rutinerade spelare. Vad är det som sker i starten där? Det kommer ju under 1-0. Vi pratade om det på förhand att vi måste undgå och så mössa ball inne centralt och det är en dålig touch på en spelare av oss så gör att det får ett brudd och det kontra och där ska vi prova undgå och vi var för dåliga i starten på det. Men ute vi i andra omgång, då är det
det er klasseforskjell på, på laget. Det er det, og det er klart vi vinner med solide siffer, men det burde egentlig ha vært mer utifra sjanser, og vi er ikke fornøyde i forhold til kvalitet og presisjon på, på det vi gjør, men kan i hvert fall ikke ta noen spillere på innsats og, og vilje i duellspill og vilje til å vinne kampen. Den var solid, og den må ligge i botten skal du vinne fotballkampen. Nå er det 5 poeng opp til Årdal FK på toppen. Det er ikke avgjort dette her. Nei, det er ikke avgjort, men vi teker en kamp om gangen, og vi bygger et lag nå. Vi har fått inn noen unge spillere, og vi bygger på sikt. Og favoritter til å rykke opp, det er fremleis av Årdal, det er 5 poeng. Så får vi telle opp til slutt. Nå er neste kamp. Det er også her på campus. Det er vel borte mot Sogndal 2. Hvordan ser du på den? Alltid moro å møte Sogndal, og jeg tror det blir en tett tøff kamp. Vi skal være godt forberedt, og vi må opp med kvaliteten i forhold til den kampen i dag. Men da gratulerer jeg med 3 poeng i dag, og ønsker lykke til mot Sogndal 2. Tusen takk for det.